Sändningen presenteras av Sportbladet Play. Det har de inte nu för att tajmingen är inte riktigt där som de vill ha sig. Skottet långt bak. 1-0 för Villa Lidköping. Martin Johansson i den 37:e matchminuten. Så kommer då. Ja, det äntligen mål. Villa Lidköping håller i bollen här då. Karlgren lyfter diagonalt. Och den är perfekt den där. Och Persson gör målet. Nu stöts den in i andra läget. Ja, Felix Persson. Björling. Johan Edlund. Kristoffer Edlund, ja, det är 3-0. Kristoffer Edlund 3-0. Villa Lidköping i den 51:a spelminuten. Kan ju skjuta därifrån, det vet vi. Men många andra, men flera bakom honom. Skottet kommer från tredje och bollen in till 4-0. Och Tommy Österberg 1-0. Bjudhörna. Bjudhörna och då är det mål. Och 4-0 i matchminut 60 för har bollen och sätter in den centralt. Här kan det bli någonting för Frillesås. Jag har ett friläge för reducering. Och visst är det mål. Visst är det mål ifrån Frillesås. Till 1-4. Långt utkast ifrån Timfors. Kan han suga ner den där? Den studsar ju perfekt framåt. Och här kan matchen punkteras kanske. Ja, det är assist ifrån Timfors. Och bollen är nät till 5-1. Karlgren får ha med sig den där. Han får den. Ända vägen fram. Här kan det komma mera och det gör det också. Och där också Frillesås vinner bollen redan men är inte tillräckligt rapp och fokuserat på situationen. För att det har varit många bra sekvenser i offensiven. Och defensiva spelet i sin helhet har varit okej. Men målen blir lite att man slarvar på uppspelet när man är på väg uppåt själv. Eller sen såna små detaljer. Ja, på skorna. Får reducera. Sergej på skorna till 6-2. Och det är tyvärr seger för gästerna. Även om den satt rätt så... En 6-2-seger till slut. En dag på jobbet, eller hur beskriver man den här kvällen? Ja, nej, men vi är glada över att komma hit och vinna. Det är alltid tuffa matcher. Jag tror det... Sändningen presenteras av Sportbladet Play.